Då är vi på Skånska Byggvaror. Vad då för någonstans, Dennis? I Norrköping. I Norrköping, denna underbara stad. Här i Norrköping, Dennis, så säljer vi vad då? Förvaring. Vi säljer dörrar. Vi säljer även fönster. Och längst ner så har vi uterum. Okej, Dennis, du har varit med ett år ungefär i Norrköpingsbutiken. Hur är det att jobba här? Det känns helt fantastiskt att jobba här. Och du är dessutom van vid att bygga själv, eller hur? Mm. Jag hjälpt till morfar mycket som har köpt produkter från Skånska Byggvaror själv. Så vad tycker du om uterummen från Skånska Byggvaror? De är helt fantastiska och vi har olika modeller som passar alla möjliga kunder också. Vad säger du till kunden när de frågar hur lång tid tar det att bygga ett sånt här uterum, exempelvis ett sånt här fint fyra? Ta det lugn och ro, sätt dig med monteringsanvisningen, läs igenom den ordentligt så blir det bra. Härligt, annars rycker du ut kanske? Precis.